Varför är det rätt? Hej allihopa! Alltså shit, alltså jag vet att jag är så himla sent ute med den här musikvideon, va? Jag är så himla sent ute med den här videon. Men det är inget annat än typiskt för tidsoptimisten Johanna. Alltså jag började liksom med den här videon i november till och med. Och då tänkte jag bara, ah, jag har jättemycket tid på mig, så börjar jag kanske få ut den i typ andra veckan i december. Och ändå står jag här en dag innan julafton och har precis redigerat klart videon. Alltså är jag seriös? Hur som helst, den här videon kommer handla om, alltså jag har typ gjort lite juldekorationer, lite såhär snacks, typ varm choklad. Och jag har även gjort ett hemmagjort doftljus som jag pratade om i en tidigare video skulle göra. Och äntligen kom det! Sen igen, som vanligt. Tidsoptimist Johanna. Told ya! Men det luktade så himla juligt och jättegott, så det passar jättebra nu för jul och vintertider. Så det är jättemysigt. Och ni, alltså jag vet att som sagt det är sent, men ni borde göra allt det här ändå. Särskilt med doftljus. Det är inte så jobbigt att göra. Ja, men nu tänkte jag väl låta er få gå över till videon. Och så tänkte jag bara passa på att önska er alla en god jul och ett gott nytt år. Och tacka för allt support och stöd som jag har fått under 2014. Och 2015 ska bli kung! Ha det bra, jag ska ge er puss! Thank you.
Kvistar och så ställde jag dem i typ någon fin kruka, så jag hade en typ stor kanna som jag ställde den i. Och sen sprutade jag bara snö över hela den och det var jättemysigt att ha i början av december och man inte hade så mycket julkänslor. Det lättade verkligen upp stämningen liksom. Och det blev jättefint jul, så det rekommenderar jag. Det var väl allt då! Woho!